Här följer en ny uppgift av typen standarduppgift utan miniräknare som syftar på lite grann av matematisk gloskunskap och att kunna dra vissa slutsatser på E-nivå. Den allra första handlar om att tolka det koordinatsystem som vi har fått och identifiera den där linjen som står där. Det man då måste ha koll på är att räta linjer av det där slaget kan skrivas som y är lika med k x plus m. Kallas räta linjens ekvation. Och det är helt enkelt ett sätt att markera just den här linjen. Om den skulle visa upp sitt ID-kort, ja, men då skulle den ha en siffra på k och en siffra på m. För att då identifiera dem där så kan man tänka på jättemånga olika sätt. Men m-värdet betyder, eller kommer motsvara, det y-värde som gäller då x är lika med 0. För då är den här första termen 0. Så då står det kort y lika med m. Vi kan alltså betrakta det som skärningspunkten med y-axeln. Det är den punkt där x är lika med 0. Så m-värdet kommer i det här fallet att bli siffran 2. Där m ges av y-värdet då x är lika med 0. Det vill säga skärningspunkten med y-axeln. Här m är lika med 2. Eftersom y-värdet där var 2. Okej, nu återstår den andra då, k. Ja, men den är ett mått på hur mycket linjen lutar och den rena definitionen av k, den rena geometriska tolkningen av k, är att det är ett mått på hur mycket linjens y-värde förändras för varje steg i x-led. Så tumregeln är alltid gå ett steg i x-led och läs av hur många steg linjen då förändras i y-led. I det här fallet så ökar linjen med ett steg för varje steg i x-led, vilket innebär att k-värdet blir plus 1. Hade linjen istället varit på väg snett neråt höger, ja, men då hade den minskat med ett steg för varje steg man går i positiv x-riktning. Så det är liksom alltid en fråga om ett steg hit, läs av k-steg i y-led. Det är själva grunddefinitionen av k. Så i det här fallet. Och så blir det alltså siffran 1. Och k beskriver lutningen enligt ett steg i x-led, k-steg i y-led. Här k är lika med 1. Och då spelar det förstås ingen roll var någonstans på kurvan man börjar. Eller kurvan på linjen. Eftersom alla trappsteg är lika stora, kan man ska säga. En rät linje har ju just den egenskapen. Så i det här fallet så står det y är lika med kx plus m, det vill säga 1x plus 2. En extremt standardiserad uppgift som förhoppningsvis går att generalisera lite grann. Nu ska vi ange ekvationen för en annan rät linje i B-uppgiften. Det vill säga vi ska hitta ett annat k-värde och ett annat m-värde. Eller i alla fall, ja, någon slags annan kombination. Det kan vara samma k men ett annat m. Eller tvärtom. Ett annat m med samma k. Eller rent av att båda är nya. Så att den tillsammans med linjen bildar ett ekvationssystem som har sin lösning i punkten p. Jag dök lite ytterligare gloskunskap upp. Ekvationssystem. Om vi börjar med det. Det kan vi betrakta som två stycken linjer. Med den här grafiska tolkningen.
lösning i punkten P betyder att linjerna skär varandra i punkten P. Så vi ska helt enkelt hitta valfri linje som tillsammans med den här givna skär den i punkten P, och punkten P är 2, 4. Så vi vill skapa en annan linje som går igenom den där punkten också. Den linjen kan ju se ut på alla möjliga sätt. Det finns oändligt med möjligheter. Den allra lättaste ja, det är kort och gott att säga linjen y lika med 4. Linjen y lika med 4 är en linje som hela tiden har värdet 4 och som förstås går igenom just den där punkten också. Men vill man krångla till det lite, ja, men då kan man ju förstås hålla på att tänka sig en sned linje snett uppifrån, typ här. En linje som går igenom snett nedåt så där. Men även till exempel, vad skulle den då ha för m-värde för att gå igenom den där punkten? Ja, det beror på vad den har för k-värde. Men om vi till exempel bestämmer oss för att k-värdet ska vara minus 1, så ska den alltså för varje steg i x-led sjunka ner ett steg. I så fall skulle m-värdet vara 6 på den. Så linjen med m-värdet 6 har en plus 6 på slutet och k-värdet skulle då vara minus 1. Så här är det upp till fantasin och hur krångligt man vill göra det, skulle jag säga. Y lika med 4 funkar alldeles utmärkt. Man kan ju förstås också tänka sig någon som kommer nerifrån och som har lite snävare lutning. Alltså min siffra som är mindre än 1, om man tycker att man vill krångla till det lite. Men jag kör exempelvis y lika med 4. Eller y lika med minus 1x plus 6. Som man ibland då skriver som 6 minus x. Om man tycker det är bättre.